Ja, då är det dags för Sommarlandssprinten och inte vilken som helst utan den 20:e i ordningen. Jubileum idag alltså och hela 3000 deltagare. En fantastisk utveckling från första året då det var 40 deltagare. Och som vanligt har vi de spektakulära extravaganza-klasserna och det är strax dags för start där. 5, 4, 3, 2, 1. Och som vanligt innehöll extravaganza-klasserna en hel del vattenmoment. I extravaganza-klasserna korades 8 klasssegrare. Och här är några av dem. Riktigt roligt. Jättekul. Det var det. Och inte bara ett fint lott, du gjorde något igår också. Ja, så var det. Stockholm Marathon. Så var det. Hur orkar man med sommarlandsmästerskap efter en sån grej? Jag vet inte riktigt, men det gick bra. Så det gjorde det. Det är ju lite roligt att ha något att tänka på här. För det var klurigt och jätteskoj, så det var bra. Kom igen, Maria! Lägg, lägg! I början var det typ kaos. Alla stannade uppe på startpunkten. Och sen såg jag Simon springa efter trapporna och då hängde jag på där. Och sen kom in i det ganska bra. Kollade igenom banan. Typ och sen såg ungefär hur det gick och sen var det bara springa på. Alva Sonesson, grattis till ett fint lopp. Tack. Kan du beskriva lite grann hur det gick idag? Jo, men det gick bra. Jag kom in. Det var inte så svårt som det var sista tidigare år utan man kunde läsa kartan. Du tyckte det var lite lättare än tidigare år. Varför? För att nu hade man nästan hela kartan. Eller man hade den delen man behövde i alla fall.